lyssna. Mm, hej! Hej! Hallå! Hejsan! Välkommen! Tack, Nicky! Vi har ju träffats förut. Vi har träffats förut. Men mina nya jurykollegor har ju inte träffat dig, så du får gärna presentera dig själv. Jag heter Victoria, jag är 26, kommer från Täby. Ja, jag är läkarstudent. Älskar att sjunga såklart. Var med för 2 år sedan och då träffade jag Nicky. Ja. Och då kom jag rätt långt till kvalet. Ja. Vad har du valt för låt? Jag har valt Perfect med Ed Sheeran. Ja, den är bra den låten tycker jag. Den är bra. Varsågod Victoria. Tack. Well, I found a man. He's stronger than anyone I know. He shares my dreams, I hope that someday I'll share his home. I find a love to carry more than just my secrets. To carry love, to carry children of our own. Now we are still kids, but we're so in love. Fighting against all odds, but I know we'll be all right this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. So baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and he looks perfect tonight. Mer. Ja. Jag får ta den här övertygelsen om att jag verkligen trodde på dig, att du var redo för giftas mål och barn och hela kör som du sjöng. Som ett tecken på att du är en artist. Så jag säger ja. Tack, Kirsti. Då har du 2 stycken ja. Nu måste du bli väldigt glad. Då är det upp till dig. Vad tycker du? Magin jag fick av dig förra gången, den fanns inte här idag. Jag kommer rösta nej. Det viktigaste med musiken är att jag ska bli berörd. Det ska komma in i mig i hela kroppen. Jag ska verkligen känna varenda ton. Så jag säger så här. Du kan inte kommit så långt förra gången för att du är dålig på att sjunga. Så du missar väl någonting idag, så kan jag ta med den här. Det är på riktigt! Brofist. Men Victoria, vi ses på slutaudition. Gud vad kul att du gick vidare, gumman. Ja. Du syns på slutaudition. Och så ska jag bara lyfta dig fram och visa hela grejen. Kom nu, hej då. Hej då hjärta.